Intresset för brädspel har formligen exploderat de senaste åren. Idag öppnar den anrika brädspelsbutiken Dragon's Lair en ny butik mitt i centrala Stockholm. Market var på plats och träffade grundaren Johan Nilsson i byggdammet dagen innan premiären. Kolla lite titlar som någon i personalen några rekommenderar. Så det är lätt att bara visa spel för alla. Men det är också något sånt som säljer bra just nu. Mycket av det är självklart, det vi gillar är också bra spel. Det är inte samma brädspel som de spelade på 80-talet, utan det är en helt ny generation av brädspel som gör att det blir intressantare. Sen är det som jag sa, att de som just vuxit upp med brädspel, spelar mycket dataspel, vill komma ifrån dataspelen, kanske antingen själva eller med familjen och barnen. Och då upptäcker man att oj, det finns ju jättemycket nya roliga spel. Varför har ni valt just det här läget? Nu vill vi öppna en butik där vi kan visa upp hobbyn. Så att där är ju läget viktigt, att vi vill ha skymtfönster. Vi vill kunna få den där luftiga känslan och få inbjudningar så folk kommer in och faktiskt vågar titta på spelen och sen lära sig spel. Så det var ju läget mycket viktigare för oss att få den här genomströmningen av nya människor. Och vilka kundgrupper hoppas ni hitta hit? Barnfamiljer framförallt, och sen nya spelare som hört talas om spel men inte testat innan, som faktiskt vill prova. Ja, här blir det lite mer front och framåt, lite mer få in nya spelarjobben. Det här är de som vet vad de vill ha. Det här är lättare att rekommendera och få hjälp att tälja ett bra spel. Så lite det klassiska såklart, vi vill frälsa världen från Monopol genom att erbjuda ett bra sällskapsspel. Monopol är rätt sällskap och tillfälligt kul, men ofta så blir det ju att man sitter och en spelar och kul resten av tråkigt. Brädspel är onekligen en nischad marknad. Och vad krävs egentligen för att vara framgångsrik i ett sånt smalt segment? Det är väl egentligen att vara trogen nischen och hitta någonting som är annorlunda. Som gör att folk känner att din kunskap är värd mer. Så att du har någonting att tillföra nischen. Börjar man breda sig för mycket, ja, då får du ju en annan konkurrens. Då är det ju antingen webbhandel eller så är det en generisbutik. Så att hitta någon nisch som finns intresse som växer och sen försöka liksom vara ledande på den.